Hej snuten! Får vi se när du kommer? Får vi se när du kommer? Hej! Jo, vad duktig du är! Oj! Hej! Hej gumman! Hej! Vad duktig du är! Vad duktig du är! Är den rolig? Är den rolig? Hej då! Hej då! Kan du komma till mamma igen då? Hej snussis! Oj! Är den rolig? Oj, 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 oj.